Ja, hej allihopa. Det är Jürgens här och jag tänkte visa er ett litet spel som dök upp på PlayStation Network idag, nämligen Stacking. Och ja, det här är ett jäkligt sjukt spel måste jag säga. Det är helt totalt sanslöst sjukt. Så sjukt att jag känner mig faktiskt tvungen att göra en liten commentary på den här. Och ja, ni kan ju läsa lite vad som händer. Och ja, jag ska berätta lite grann vad det här är. Det här är alltså ett sorts pusselspel kan man säga. Och ja, de här dockorna som ni ser här är ju såna här ryska dockor, ni vet, som man sätter ihop, som blir, först om man är liten så sätter man den i en större, och så sätter man den i en större, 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 större. De kan bli ju stora som helst de där. Jag vet att min mormor hade ett par sådana där. De var riktigt fina faktiskt, och man måste ju ge lite cred för de fina målningarna som är på de här. Jag vet inte, i spelet här är de kanske inte riktigt lika fina som de är på riktigt, men ja, det är faktiskt lite annorlunda stil på hur de är ritade, och jag tycker faktiskt det, ja, det känns lite ryskt över det hela. Och om inte annat så känns det ju definitivt lite så här stumfilmsaktigt, och det kan man ju säga att det är också. Nu var den där lilla magbuppad utav den stora där. Ja, vad det går ut på är helt enkelt att pappan i familjen ska dra iväg och försöka samla ihop lite pengar, för de har dåligt med pengar, och han har kommit på ett sätt hur man ska få bra med pengar. Men han kommer inte tillbaka, utan fogden kommer och säger att nu har inte ni några pengar kvar, så ni får, ja, jag tar ungarna så får de slavjobba lite ihop pengarna, och sen är allting bra. Men de där ungarna blir tydligen fast utav den här baronen, som inte tänker släppa iväg dem, utan ja, den här lilla, han tänker nu ska jag gå och rädda dem. Så då har vi kommit in en bit i spelet här, och ja, som ni ser så ska man, när man är liten så kan man gå ihop med en som är ungefär lika stor, lite större, och ja, hoppa in i den, och sen så går det vidare, och så får man försöka hoppa in i nästa. Och alla de här olika gubbarna, så att man blir alltså större och större och större och större och större, och till sist så, ja, kan man inte bli större. Och ni ser, alla de här gubbarna har lite olika förmågor som de kan göra. Och nu vart det bra här, för nu vart jag, ja, man matchar alltså, så att det blir bra. Och den här, den kan skrika på hjälp, och då kommer folk omkring en och ska försöka ta hand om en, för de tror att man är i nöd. Och vem skulle inte vilja rädda den där gumman liksom. Och ni ser, nu samlas de runt omkring här. Och den där snygga tjejen som ni ser, eller ja, snygga tjejen, den där tjejen med långt hår där, hon är en sån som, ja, ni ska få se om en liten stund. Sen kan man vara en gubbe som fiser till exempel, eller du kan vara en gubbe som röker pipa, eller så kan du vara en sån där tant som får Eagle Eye, tror den heter, så den kan se om det är några speciella som man ska hoppa in i, eller om det är sådär, för att ja, ni ska få se, det är lite svårt att förklara kanske, men man kan hoppa in i sådana som man behöver för att klara vissa uppdrag, så måste man hoppa in i en vissa personer. Jag försöker ta mig förbi den här vakten här, för jag ska gå in där, och ja, den här killen kunde rapa väldigt illa. Oh. Nu rapar man på snygga tjejen där. I alla fall, så att jag ska försöka ta mig in där, men jag vet inte riktigt hur jag ska göra. I alla fall kommer jag på att jag kan, med tanten som skriker, så kan jag få vakten att springa efter henne. Och med, ja, ska se här, nu håller jag på att byta och försöker få någon bra grej. Och den där, han, jag vet inte riktigt vad jag gör, breakdance eller något slag. Lite häftig kille. Så nu försöker jag byta igen här, ska vi se. Det är något roligt, jag kanske kan byta till den där. Hon dricker te. Jag vet inte riktigt vad det gör för nytta, men te gör hon. Dricker te. Om vi ser, jag byter här för fullt. Ja, och den här, han hostar.
Alltså alla har såna speciella grejer som gör att man liksom då kan ja, få saker som man behöver för att klara uppdraget. Men än så länge har jag som sagt inte hittat någon som gör så man kommer in där. Jag tänker, hur ska det gå till? Jag kanske måste på någon vänster. I alla fall kommer på att jag måste försöka lura bort den där vakten därifrån för att kunna få det här. Men som sagt, jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Nu ska jag försöka flirta lite med den här vakten här så jag kan lura bort den. Dum, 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 dum. Åh, jag är så kär. Det där var riktigt snygg. Så, och nu kommer jag på, jag kan ju hoppa in igen där. Nu såg jag att jag kunde hoppa in igen, så nu tänker jag, okej. Okay. Jag flörtar lite på rumpan, hoppar ur. Och hoppar in i honom. Och nu ska vi se, vakten måste ju kunna komma in där, så är det ju. Och då står det ju open här. Så jag öppnar, och jag kommer in. Yes! Det här har jag längtat efter hela tiden. Så nu kommer jag in här i loungen. Och ja, det står ju här att jag ska ta kontakt med ägaren. Och han var ju inte så glad att jag kom in, så han säger till alla att dra ut. Och då går ju tågvärdarna ut då. De är alldeles upprörda att en vakt kan komma in där. Herregud, här kan vi inte vara utan vi drar. Nu ska jag förklara då. Jag vart den här gubben och den här vakten för jag skulle kunna ta mig in där. Eftersom det här är på en tågstation. Och nere i vid tågen där så är det strejk. Så då måste jag på något sätt komma på något sätt att lösa strejken. Och de här tågvärdarna ser ut att vara det jag behöver för att kunna lösa strejken så att säga. Så nu ska vi se här. Den här lilla killen, han har en vissla. Så nu följer den där stora med honom. Och det är ju bra. Så jag behöver alltså alla de här tre ska gå ner till tågbanan för att lösa strejken så att säga. Och nu går jag ner här, men det är ju... Ja, han följer inte efter. Så jag försöker hitta någon annan lösning och få med båda till tågbanan så att säga. Och nu såg jag inte riktigt vad han tog vägen. Sen tänkte jag, sprang han och gömde sig eller? Ja, men han gick... ja, vi ska säga. Han gick tillbaka till samma ställe igen. Jag vet inte, han verkar trivas med den där loungen där, fast han inte ville gå in. Men, ja... Så jag tänkte, hur ska jag få ner den nu? Nu går jag ju tillbaka igen. Men jag kan ju byta in igen. Och då har jag de här tre konduktörerna eller tågvärdarna i samma ställe. Vilket betyder då att jag kan... Nu sätter han farten. Tågvärden är som ett tåg själv. Konduktören. Så nu kan jag så få ner han och försöka lösa den här strejken som är här nere. Så jag ska gå till de här... kolgubbarna som gör att tågen går helt enkelt. Det är koltåg och de är strike. Ja, nu är den här lilla filmen snart slut, så jag tänkte bara berätta att trots att det är ett helt sjukt spel så tycker jag faktiskt att det är riktigt kul. Och är det så att du är PlayStation Plus-medlem, då får du det här spelet helt gratis. Du får inte bara demot på det, utan du får en upplåsningskod så du kan låsa upp det och ha det själv. Och det är faktiskt himla kul. Det är lite konstigt att säga så om ett sånt här spel, men det är faktiskt väldigt roligt och man får tänka lite hur man ska lösa saker och ting. Och det är väldigt annorlunda stil på det, det är det faktiskt. Så ja, nu räddade han en av sina brorsor här och alla glada och nöjda. Nej, han ska hitta syrran också som är på någon båt någonstans. I alla fall, man ska försöka rädda hela familjen, det är väl vad det här går ut på ungefär. Och som sagt, har du PSN Plus så tycker jag definitivt du ska ta det. Har du inte det, och jag vet inte riktigt vad det kostar, jag glömde bort att kolla det. Men är det under 100 kronor så absolut, då är det definitivt värt ett köp. Annars så, ja, spela demot och tänk vad du tycker själv. Ha det bra allihopa. Hej.